Tjenare! Albert, och här var till en Minecraft Online-video. Och gissa vad jag gör. Eller jag och Fredde, fast Fredde stör mig bara, men... Jag stör, alltså jag hjälper dig fett mycket. Ja. Ser du hur mycket du har gjort sen jag kom hit, eller? Alltså, nej, men nej, men... Kolla här, what about this man? Nej, men... Den som kommenterade att jag skulle bli en julgran, hoppas du är glad. För jag jobbar på en julgran nu. Just nu ser den ganska liten ut. Den ska man se ganska stor ut, alltså... Ni ser att den är stor. Den kommer bli... Nu ska vi se, jag håller på att jobba på andra. Det kommer vara sån, jag vet inte vad det kallas. Kanske lövringar, säger vi. Ni ser sån här, en, två, tre. Jag kommer göra tre stycken såna. Så här är första. Så där jag jobbar på andra. Och sen så kommer det vara en till också. Och den kommer vara typ mycket högre. Så den kommer vara lite som... Nu ska vi se, vi går till ett träd här borta igen. Den som är högst upp. Och sen nej, det var så inte kan bra. Man ha såna här juleklappar under alltså. Ja just det, juleklappar. Jag ska sätta glowstone i löven. Och ska jag göra någon lite. Och jag fick den här idén från typ, vad heter det? Cube World träd. Eller Cube World granar. Och sen så sökte jag upp på Google bilder. Och hittade en som man har byggt i Minecraft. Ett som liknade ett sånt, vad heter det? Kubelträd, så här ser den ut. Och sen, nu ska vi se här. Nu ska vi kolla på den här bilden, hur man har gjort där. Jag härmar den typ. Jag kommer göra om den lite sen, men jag ska lägga till lite extra block för att det ska bli lite mer naturligt. Är det julpynt på den också? Nej, inte på den som är där, för det är ingen julgran, det är bara en gran. Men den här ska man lite högre upp också. Nej, vad du är så dryg. Vänta du, nu tar du lugnt. Nej men, nu ska vi shit, jag har lite löv kvar. Vad gör du? Jag ska vara uppe på toppen. Ha! Och ni ser hur laggigt det är, alltså det är liksom inte så kul. Men, alltså det laggar inte så mycket om man placerar block så. Det går ändå. Alltså blocklaggar försvinner för mig, men det är typ såhär spelarlag för mig. Ja, spelare och creeperlag. Kärprob. Nej men, det är ganska läskigt när man står och bygger, sen så ser man att det kommer en laggig creeper från ingenstans och exploderar inte. Det är inte kul. Det är såhär, man får såhär panik för man vet inte när vart den är egentligen. Okej, okay, jag ska visa ett ställe här borta. Så ska jag kapa bort lite träd. Eller löv. Med shears, vet jag. Okej, jag har typ 2,5. Man säger så. Och medan jag gör det så tänkte jag att ni kan få se lite footage från när jag spelade in innan det här. Så ja, nu kommer det här. Alltså, kolla på det här. What? Alltså. Har det här någonting med 1.7.4? Ja, ja. Nej, 1.7.3. Det är alldeles nya. What? Varför ska de riva vår kycklingar för? Vadå? Men de här är jättesällsynta, vet ni hur sällsynta det är att spana? Då kan det spana en sån här? Ja. Va? Ja! Men om man... Vänta, vänta. Jo, de kan spanas, men de kan också spanas en vanlig zombie minigubbe och gå och sätta sig på en kyckling. What? Ja. Asså. Men det är jättesällsynt, det är typ bara någonting så här. Är det typ som Spidey och så kvar? Nej, det var typ 10 gånger sällsynta än det, tror jag till och med. En Spidey och är 1% chans, tror jag. Exakt. Man ser inte dem så ofta. Det var typ 5% mindre chans också. Alltså, det var typ 0,05 eller någonting från den spanan. What? vi måste stänga in. Men vänta, vad ska vi göra? Vi måste ge ett namn, sen ska vi stänga in. Vi kan ge ett namn. Då despawnar den in. Vänta, någon får hämta name tags, den som hittar. Och sådär, nu är vi tillbaka. Okej, okay. Nu ska jag bara hämta lite ender pearls, eller det kanske inte behöver. Nej, man kan hoppa upp nu, bra. Så. Okej. Okay. Snowboard Creek. Så, vad vi ska göra nu är att... Först placera lite det här. Sätta på timer igen, vänta. Gör du? Slamsing. Shit, vad jag laggar.
Ja. Okej. Alltså det låter typ du drut drut drut. Ja, just det, du har ljud på, ja. Ja. Jag är för cool för ljud. Enligt hur de har gjort på bilden så ska det liksom vara urgröpt här, men vi gör så här istället. Vi ain't nobody got time for that. Nej, exakt. Men vänta nu. Okej. It's raining snow. Det här var svårt. Ta, jag måste kolla. Samtidigt som jag jobbar. Jag tror... Jag tror det är på bilden är så här. Oj. Men... Nu blir det konstigt. Okej, för två emellan. Det blir typ tre emellan. Om man inte gör så här. Nej, vi får gå med den där. Vi behöver inte härma dem helt. Yep. Så lägger ett lager uppe på så här. Så lägger vi lite här. Så. Okej. Okay. Vill du ha, oj, lite, så du kan hjälpa till, vänta. Så. Ska jag hjälpa till? Ja. Oh my god. Och just det, man kan använda typ Ctrl-Q i sig, men lägg bara... Alltså jag är pro, jag sitter och spelar på iPaden och datorn samtidigt. I'm a pro gamer. Vänta här nu, har jag gjort fel? Nej, okej, lägg bara på. Så här, som att du ser den här. Ja. Eller va? Du ser det lager jag håller på. Ja. Lägg liksom uppe på. Fyll inte där, aha, men... Så. Ja, exakt så. Så det här får bli en så här oklippt video medan jag bygger på en gran. Men jag har inte så mycket tid att spela in idag. Eller... Nej. Så. Hur blir det här då? Det är bara så. Oh shit, nu laggar det, hej! Simon, det var länge sedan. Lag! Du blir alltid sån när någon loggar in. Tjena. Så jag måste... Akta lite. Va? Jag måste kolla här nu. Hur har jag gjort? Eller hur skulle det vara? Det borde bli så här ungefär. Eller? Jo, men visst. Det hade varit snyggt att göra... Nej, det ska vara så här. Eller vi kör så här. Så kan du bara lägga mellan. Lägga mellan. Det svåraste blir... Oh shit, vad är det lag? Lag, ja. Det svåraste blir nu då. Okej, de har gjort sådär. Ja, snyggt. Vi kör bara den här ända till... Kör så. Sådär blir det. Och sen typ uppe på den. Och sen så... Nu ska vi se här. Nu måste jag tänka efter. Där... Vänta, vi går ner och kollar hur det ser ut. Det borde börja se bra ut nu. Oho! Det ser ganska bred ut, men... Ja, men det ser ut som en julgran nästan. Ja, det behöver vara toppen. Det kommer se ut som en ganska bred julgran, typ. Ja, men julgran, de ska vara stora och ståtliga. Ja. Men vi ska få till den här toppen, så det är säkert. Ja. Så är det typ spetsig avrundning. Vi får finslipa lite på den sen också. Okej.
Nu ska vi se här. Det blir... Ska gå ut. Den här sista scenen. Kommer det gå ut något sånt här? Tror jag. Om inte... Aktivt. Om inte ett block ner. Sådär. Jo. Jo, men visst. Och sen... Går... Runt... Nu, det är så svårt att se. Hur blir det? Det här ska gå... så här då. Vi får lägga till så det ser bättre ut sen, men... Det hörs ganska lågt nu. Ja, ja. Ja, det var i Skype, den typ. Jag tror det är det är Skype, för det så sänker ner. Ja. Men ska vi ha så här då? Yep. Och sen... Nu ska vi se. Lag! Sorry. No problemo. I think... Där gick den sen. What the fuck? Okej, jag måste vänta ner. Aha, jag gjorde fel. Okej, jag behöver en... Så. Oh shit, där kom damagen också. Det var ju bara lite efter där så. Oh, snen. Sneper det då? Okej, nu är jag tillbaka. Ja, ni förstår hur mycket det laggar alltså. Det är inte så jättekul bland annat att köra då. Nej. Det är därför jag tröttnar lite grann. Men när man är inne så och gör någonting tillsammans, då blir det kul ändå. Ja, okej, nu ska vi se. Jag behöver... Yeah. Vart var det? Var ska jag? En purse. Här har jag. Så. Sådär. What? Det där såg fel ut. Va? Liksom en purse åker igenom löven och sen teleporteras man. Ja, jag vet. Nu är vi inringen. Eller omringen. Instängda. Oj, jävlar, lägga där. Nej, fel. Fick jag upp den eller fick jag inte upp den? Det lägger jag. Nu hör ni att... Du stod helt stilla för mig hur länge som helst. Oj, vänta. Okej, nu fick jag upp den där som inte du fick upp. Alltså... Nu måste jag titta här. I... Vi kör upp den här där. Helt sålt. Vänta, nej, alltså... Så... Vänta, what? Ja. Har Optifine släppts i rätt med sjön? Tror inte det. Så... Kommer typ inte komma heller, tror jag inte. Nej! Okej, nu ska vi se. Nu kan vi göra... Aktivera lite. Va? Aktivera lite. upp två block här. Oj, det här ska gå. Upp två block där. Upp ett block där. Då. Upp två där. Oj, det blir så. Oh! It's a trap hole. Men vad hade du fel? Tror du jag har byggt en... Du har byggt en ett block för långt ut där. Ja. Oh shit. Oh, lag. Ja.
Snopp. Där. Okej. Okay. Sen. Nu kan vi bara köra en singel här upp. Okej, okay, nu ska vi se. Nu kommer det svår här. Mm, känns som jag gjorde någonting fel här. Men vad bra det går. Typ ramlar ner överallt. Okej, okay, hur gör vi nu då? När det var sådär, hur har jag gjort det här under då? Ska inte vara en block där, bra. Så, och sen... Ah, nej! Sådär. Och sen... Här ska jag sådär. Nu. Nu är det så himla svårt att säga igen. Yay! Nu ska vi se. Är det här allt? Tycker du? Åh, här är ju Kim Fancy. Ja. Det ser ut som på bilden. Det ser bra ut. Wow! Det ser helt okej ut. Oh shit! Oh, vad är det där? Man hör det. Minecraft. Där. Men jag tycker det ser ganska likt ut. Mm-hmm. Jag vet inte hur det ser ut på bilden alltså. Det är bara att hålla med. Så ja. Ska vi se här. Vad, just det, vi får gå igenom någonting åt de där stackars stammarna där borta. Ni får veta vad jag menar. You want some love? Så ja. Control Q var det. Det var jättebra. Okej, så. Okej, jag måste dra mina nu. Alltså, jag har inte typ... Wow! Jag har typ ingen som mina längre. Jag har mina hur mycket som helst. Jag har en helt ny, fast ganska gammal mine som jag inte minat i. Om man säger så. Alltså, jag skulle typ vilja bara dra någonstans där ni typ nyss säger ni rätt nytt och bara mina ut allting där. Oj. Det ska vara nice. Bygga stort core, typ. Det skulle jag nästan vilja göra någonstans här. Jag måste bygga klart. Jag börjar på en till del i min stadion, men jag har inte grävt klart det. Jaha. Varför har jag inte orkat? Men nu ska jag se. Jag kan visa dig vad jag menade här nere. Om du vill se. Jag tror jag visade dig i förra videon eller två videor innan. Så att jag har gjort så här istället. Ska jag stänga av? Om du... Ha lamporna, ja. Så här. Ska vi se, kom igen. That lag. Alltså det tar en, det är delay, men det laggar ändå liksom. För att när man drar upp den så går det en typ torch grej ner. Och typ en torch per varannat block, så det tar alltså, och då blir det en tick delay per block typ. Eller ja, whatever. Eller ett halvt tick delay. Ja, det fixas så här. Ja. Streams. Jag har en workbench vid varje ingång. Det är bra. Oh, just det, han var inne. Jag bara, va? Vad då laga ut? Tänkte lite som här. Men liksom här har jag inte jobbat någonting. Jag kan behöva lite smooth. Nej! Oh, det lagar. Just det, sen ska jag visa min ko på dem. Men jag ska faktiskt gå och blocka för en grej här. Ska jag visa. Med de här smoothstone-blocken. Oj, det står så här 20 health points, eller vad det nu står, under ditt namn. Ja, hit points. Hit points, ja. och... sen står det Metal Fred över, så det ser jättekonstigt. Alltså, ska det vara health points eller hit points? Jag tror det är hit points från, alltså från början. Ja, jag vet inte fan. Ingen aning. Nu ska vi se. Just det, kofarmen också är klar.
klar. Vad gör den här? Vad? What? Hur har det kommit upp hit? Jag gjorde ingenting. Nej. Visst, den här. Det där har jag inte gjort någonting på, men om vi går upp här så tänkte jag att vi skulle blocka för... Vart är det igen? Gick uppåt sen. Jaha, den här långa trappan eller? Mm. Jag ska blocka för här. För eftersom att vi inte har någon användning av stället där uppe längre. Det var himla dumt att jag fortsätter på den, eller ja, men tog bort det helt. Uppgången hit tänkte jag att jag skulle göra liksom rum av. Eller hur ska jag säga, alltså att jag bygger ut, gräver ut hela skiten över här. Sen så tänkte jag göra en gång neråt här och göra någonting, jag kommer ihåg. Riktigt. Ja. Så om vi går upp till där uppe igen. Så har jag en sån här extreme maskin. Ja men här uppe på berget. Hacker. Oh shit, konstigt såg ut med gran. Åh, den var bra den såg härifrån. Vart tog du vägen? Jaha. Jag sneakade. Ja, men du så här stod ju på portalen, så jag gick in i nether eller något. Oh. Kolla vad bra den ser ut. Ja, vänta. Herregud vad stor den blev. Ah, shit. Ja, nu går vi upp. Okej. Okay. Just det, här har jag massa så här sten och grejer också. Om jag behöver. Men... Åh, jag blev... Alltså jag är lite hes. Nej! Nej! Funkar inte. Nej! Varför? De har patchat det. Funkar det med TNT då? TNT? Ja, det känns bara läskigt. Åh nej, den kan bli aktiverad här. Titta, torchen där. Kolla. Aha. Ah. Det känns inte säkert alltså. Oh. Vänta. Okej, kolla. Det funkar inte. Nej! Va? Det är en discoboll. Vänta. Ja, exakt. Det är disco. Det kan finnas en anledning till. Nu ser jag var. Säg att det här funkar. Säg att det funkar nu. Ja. Nej! Det är disco din, eller hur? Skit. Shit. Jaha, vad kul. Kan vi kan riva den där. Kolla här. Ja men, nu har den här videon blivit typ 20 minuter så... Tack för att ni hittade. Hejdå. Syns vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!